Christian Andreasen, hvordan hever førske fotball til det? Vi hadde først fotball hever det godt. Det sånn at til møtes vil en stagnasjon i det siste årene, men vi har i fotballsambandet godskjer gjort sin dritta, vi har sett en teknisk stjåra, og vi har rent å skape karmer for at det hender menningen innenfor fotball, og det har vi blant annet haft visse her, vi har rent at styrst det tekniske søgene, skipa for utbyggingen, og vi regner også at skipa for kappingen alt og vi har først vi har arrangeret en vetrakapping i fotball. Nu var stor rimlig nytt som FSF fortsätter. Hur ser man det första tøyen så där som lejare för förska fotboll? Jo, det är väl spännande, men det är också vi strävar till det har vi näck på mål att lösa börja vi till organisatorisk trubbelagar och det har också varit futsalige spårningar vi att stå till. Men allt i allt det är ganska gott och det är gott samstarv vi får samman nu, det är gott samstarv i felöne och det är jäkla friande som så det har ju utmärkat helt. Jag hade kan säga att det är inte friare i fotbollshem och hur åt någon vattlen gör. Hur spelar till så inte konst och dess fortsätta? Ja, det var inte just det nu har jag vissa erfarenheter vi att sidan nämnt och jag vet vad ska till för att hålla mig som fri och till med andra att öll vi och i arbetet som gång för sig och man inte tar smäller outgör vi smöl och mörlot och smöl minlot men man tar outgör man tar sig till rätt som tänker och inte tar några stöver för alla samt. Jag har lagt stor den till arbete att finna sämjor om det som det gör. Ja, det är väldigt viktigt i en arbete som det är att man finner sämjor och går ju att ta det till stora outgör så är det väldigt viktigt. Vi har haft e-mails mål och vi väntar ju för vi har sett en e-skrivare och det är väl fått sämjor där. Vi har också inte outgör om utbygging av utav där anläggning och det har också fått sämjor om innan så det är inte gott. Hur ser tid i fotbollssamband nökt vi hur landslinjen klarar sig? Alltså landsliget har haft goda tojer och kanske är mindre goda tojer. Det är ju för att nöjan vänjera och jag håller att landsliget är i menning. Och jag håller att urslutna shot vi har haft några stort häpp så har det generellt vi haft urslut och vi fick gott urslut senast mot Norrland. Och vi vill ju också styrka våra landslagsarbete och med annat har vi så sent landslaget ut till Skottland nästa vecka och spela vinnarlöst mot Skottland. Så finns det till väldigt sättningar mycket att vi tar landslag som skapar goda slut. Det är ju liksom krontappen och jag allt arbete kan man säga och turneringen. Nu vill vi först sagt att Ursländska anlandslinjen är vanliga förr att i behöver inte låta allt så fotboll. Men kväll mestjer allt så limaskaper och låtoka verkliga fyra förska fotboll. Alltså allt så låtoka alltså vi är ju limer i UEFA och FIFA och det betyder att vi skulle låta och de kappen står skipa fyra. Och utan tan limaskapen så är det näppa verkliga några sälda fotboll i förrum. Då i alla tan tekniska och forskjellige stolen som vi får det att kommer från UEFA och FIFA. Och det ser så ut som några krötlock när vi skulle vara vi och det är det som vi tar sen göra. Och jag hade att till jag när när vi kommer på allt jag fotboll för 20 år så igen är det hänt en stor framgång. Det man ska minnas till det att det är en land i Europa. Vi är ju tror jag så limer i UEFA. Och här är vi en small land så det är inte bara färger som är ett litet land och i allt jag samman inte till det flera andra. Och vi ligger öliga framaliga mitt de små länderna. Vi är kanske sent att för Ryssland men vi är och gott vi tror här vi ändå här som skulle vara. Och det europeiska länderna det var sitta i 6 bollar och ända mål i första omgång det kommer från bort 6 till bort 5 och så är det. Men hur stötningar med ett futsalige parten av allt jag låtagna för förska fotboll? Alltså det är allt att säga tror jag att vi har limaskap så får vi stol från UEFA och vi har visst möjlighet att sälja och köpa till landslinjen och allt i allt skapar det en stor intryck till förra och förska fotboll. Jag några limaskap i UEFA och FIFA och vi tar landslagsarbete som det var så har vi en årlig intryck på 25 miljoner mar så och det är allt pengar som är brukt till att männa förska fotboll och att låta i allt jag kappingarna. Hur ser tid och jag försöker så nökt vi till hemliga fotbollskapingarna som vi skipa för här i Klättman? Alltså landskapet i år hon är gå och hon är spännande och det har vi ju varit flera liv som har varit främst. En av tränarna var det UF som var för så var det NSOI som var för
så kom jag beström med vi ösne och vi alltryna och så nu var det var det svart och happe som blev förmästare. Så det var spännande go-capping alltid och det var alltså det var en go-capping öst på Tammalan vi har inte haft några sälja trubbelager vi data legends nu det har inte varit några kärror och så det kan inte vara gott i år det alls. Helt det gånger rätta vägen människor för kvällen eller nej. Ja, som säger Janne så renner vi att göra några vitta och vi har sett mycket folk till det ändamålet och vi vill renna skapa samstarv i felöne. Så är det att man alltid mer möter att få bättre förska fotboll och få bättre vändningar och så vidare. Och så är det att vi får bättre urslut alla stämmes. Ligen ett helt otack ösning i europeiska fotboll och vi ska kunna skapa goda urslut så är det ösning gott. Men ändamålet i öllstet är att skapa AHF för förska fotboll. Tror jag att man kan säga så att AHN är kanske ösning väldigt stagnerande så står så det är två ting som vi må skiva för och det är att skapa bättre urslut och få bättre fotbollsspel och få en större AHF för förska fotboll. Ja. Och det är bildarna så tilltag som kvalitet det är väldigt gott tilltag som sätter fokus på fotboll och det är väldigt gott allt. Ja, Christian Andreasen, vi tackar dig för att du kom så vid och kväll och jag vet när fram efter tunnarbete. Jo, tack för det.